så förbannad, så stark irriterad. Klickar när vi har en häftig diskussion. Och så har vi blivit eniga om att jag ska spara min lilla blomst till efter bröllopet. Ja, det är ju idag då. Så då har vi nog glädje till. Nej, jag fortsätter. Ja, okej. Okay. Jag har lagt en sång till dig, Håkon, i anledning denna stora dagen. Kära Håkon, mannen min så glad. Jag är väldigt glad för det du sa. Ja, du har ju ett knuse härlig blick och en väldigt, väldigt dejlig personlighet. Nu en gång pappa. Andre foreldre takler legge situasjonen mye bedre. Faren til Fride på skivet får legge ritualet til å fungere. Kjære lille skjønne barn, og slutt å dra i bubbel! Så lukker lyset, nå lukker solen sitt. Bjørnen sover faktisk! En mamma och en pappa och alla så är det bara mig. Äktenskapet är så okej och de har ingen planer om att skilja sig. Och ingen är homofila och ingen är kaffemaskinen. Ah, ah, eh, eh,